Det där ska lite lågt och så är också fallet, men vi ska komma ihåg att det här är sån mark som vi inte har räknat att kunna ta i bruk på många, många år. Nu är det bara fyllas ganska vidrättigt med både stenar och stenar och stubbar, tänker sig. Alltså fyllas och gärna så det kostnader kommer nog att bli många, många, man vågar säga 10 marker per kvadrat. Det här var liksom den bevekelsegrund som gjorde att styrelsen kunde komma med på det här. Men i följande ärende så också är det fin och det här inte tågemark, utan det är skogsmark, men i alla fall mycket fin och bra mark som man har fått lite mer. Och jag finner att fullmäktige enligt de omfattande styrelsens förslag till beslut är ärende 74 och ärende 75. Inköp av markområde Esrud och Holmström. Diskussion. Korkeaho. Joo, tuossa olisin kysynyt vaan, että mitä tämä konepaja tontti tarkoittaa. Tässä ei ole niin kuin selvitetty, että kelle tätä tonttia puhutaan. Det här är den meningen för bröderna Björnsson vid det där reparationsverkstaden. Det är också meningen att vi ska börja idka en viss försäljningsverksamhet. Sista on tarkoitettu väljäksi, että Björnskogen tehtaalle se tehdas, joka on siellä kauempana pois ja joka ei näy tiestä. Ja nyt on tarkoitus, että ne rakentavat uuden, voidaan sanoa, tämän hallin ja jonkin verran myyntitoimintaa tulee kanssa tapahtumaan. Jatko. Herr ordförande, jag undrar på samma sätt som fullmäktige Korkeaho också om den här tomtens, vad den är planerad till. Vi fick ju delvis ett svar på frågan och jag är inte emot att det sker en byggnation där. Men nog skulle man har nog rätt att kräva en lite bredare information och mera rader innan vi får köpa bara sådär valsatta kanske. Är diskussionen avslutad?
under diskussionen inte framkommer avvikande förslag, så jag finner att fullmäktige enligt omfattar styrets förslag till beslut och ärendet är slutbehandlat. Paragraf 76, anhållan om borgen, föreningen Silverliden, diskussion. Avslutad. Och enligt omfattat och ärendet slutbehandlat. Anhållan om bidrag, föreningen Silverliden, diskussion. Avslutad. Enhälligt omfattat ärendet slutbehandlat. Paragraf 78, fastställande av ordförandearvode, diskussion. Eklöf. Herr ordförande, förklarings skull så skulle jag vilja ha ett tillägg till det här förslaget i beslut att det här årsarvode om 2000 mark utbetalas för det år som det här förvaltningsförsöket pågår. Att man liksom efter det då tar en ny ställning till det då vi ser hur det blir med den nämnden. Är diskussionen avslutad? Avslutat. Jag finner det här är det som är tänkt också här, så det hindrar ingenting till fjärdast i tillägg i detta enhälligt. Kan väl omfattas. För det är specialmän som är särskilt stor nu, därför kommer det argod in. Så det är ju tänkt så fast inte är skrivet. Sen kan vi tillägga det enhälligt i protokollet. Står det så beslutat. Ärendet slutbehandlat. Inköp av vägmark, nymark, diskussion. Diskussionen avslutad. Avslutad. Och enligt omfattat av fullmäktige ärendet slutbehandlat. Paragraf 80. Upptagande av lån från statskontoret. Diskussion. Avslutad. Och enligt omfattar fullmäktige ärendet slutbehandlat. Avgifter för dagvård och nya inkomstgränser för socialservice. Diskussion. Avslutad. Enligt omfattat av fullmäktige ärendet slutbehandlat. Paragraf 82. Paragraf 82. Upptagande av räntestödslån. Och där ska det inte vara idrottshallen, säger just att det är ett misstag. Och det kan man nog se där vatten- och miljöstyrelsen som bjuder ut pengarna så sällan går det då till idrottshallen. Diskussion. Avslutad. Enhälligt omfattat av fullmäktige och ärendet slutbehandlat. 83. Ägoreglering mellan Einar Roos och Pedersöre kommun. Diskussion. Avslutad. Och enhälligt omfattat av fullmäktige och ärendet slutbehandlat. Paragraf 84, och här är det då svar på motioner, en hel mängd, och jag föreslår då att vi tar den en och en. Sen har vi motion, om jag säger ettan här nu då, angående specialt, bara regontära tjänster i Öström med flera, diskussion, avslutat, och omfattat enligt den besvar. Motionen har fått. Sen tar vi motion 2 angående hastighetsbegränsning Samsung, Pettersson med flera. Diskussion, Pettersson.
ordförande. Barn och trafik är en svår kombination. I de nya områdena Sandsund 2 och 3 finns det massor av barn och livlig trafik. Oroliga föräldrar till barn i lekåldern tog för en tid sedan kontakt med mig och det resulterade i en motion för cirka 1 år sedan om hastighetsbegränsning på området. Jag föreslog då 30 km fartbegränsning, speciellt med tanke på den tunga trafik som utbyggnaden på området medför. Nu tycks då tekniska nämnden istället föreslå skyltar med texten "Här lekar barn", vilka skulle ha bättre verkan än de vanliga hastighetsbegränsningsmärkena. Och eftersom jag kan tänka mig att det inte finns resurser nog att övervaka att begränsningarna efterföljs, tycker jag att det här är ett bra alternativ. Sen är det bara att hoppas att skyltarna fort kommer upp och att det sen vädjar till bilisternas samveten så att de kör försiktigt. Lite ris ska jag passa på att ge. Jag tycker att den här frågan har räckt allt för länge att utreda. Är diskussionen avslutad? Avslutad. Jag finner att fullmäktige har nöjt sig med det svar som styrelsen har avgivit för motionen. Och slutbehandlat. Vi kallar det motion 3. Motion angående Rengsjöby och Eklund med flera diskussion. Avslutat. Och fullmäktige omfattar styrelsen svar och ärendet slutbehandlat. Motion 4. Motion rörande grundförbättring av landsväg Sittra med flera diskussion. Avslutad. Också här omfattar styrelsen fullmäktige styrelsens förslag till svar. Och sen har vi då den sista motion om Burmoskyltning, Anders Sjöskog med flera diskussion. Sjöskog. Ordförande, vi ser här att vägmästardistriktet har hänvisat till regler som de har vid uppsättning av skyltar. Och det får man väl så lov att acceptera att det finns regler. Men vi kan också konstatera att dessa regler är nog olika på olika ställen, olika vägmästardistrikt. För man ser nog när man reser på växvägar och större vägar att det förekommer skyltningar av olika slag och också mer än 3 namn per ställe också vid växväg. Men sen när det gäller när man kommer ner av växvägen och kommer ner till Burmo-Jakobstadsvägen, då är samma skyltar upp där igen. Kortisjärvi, Bennes och Jakobstad. Jag undrar, finns det inte möjlighet att där, sen det inte är riksväg, att sätta upp vart det bär när man ska till Burmo? Det är ju inte mera riksväg, utan det är ju Jakobstad-Burmovägen. Så undrar jag på det här kommittén som har varit uppvaktad, om de ska fortsätta att arbeta, så vore det ganska naturligt att då den nuvarande styrelseordföranden sitter i denna kommitté istället då för den förra som inte mera verkar. Och den nuvarande styrelseordföranden kunde utses i denna kommitté om det fortfarande ska arbeta. Nu vet jag att det inte lönar sig att gå bröstlänges tillväga i dylika sammanhang och försöka propsa på mera skyltar på det sättet, utan vi får väl i fortsättningen ta diskussioner vid lämpliga tillfällen och försöka igen någon gång vid lämpligt tillfälle.
kan vi säga, det finns inte någon kommitté mer i den här frågan, utan den här gruppen var ju då uppvaktad när det gäller de här frågorna. Så det finns ingen kommitté för tillfället. Är diskussionen avslutad? Avslutad. Och jag finner då också här att fullmäktige nöjer sig med styrelsens svar på denna motion. Och ärendet slut behandlat. Det här svaret på motionerna så kom delvis från det som Kjöskogade och här förra gången. Jag gick igenom alla motioner. Jag tror att det är större kommunstyrelsen nu har svarat på alla motioner utom en som jag ska diskutera med Granskog om det. Så, utom sådana som är inlämnade på 1989. Men om det finns de som har äldre motioner så kan vi ta kontakt med mig. Det betyder nog att vi har i alla fall en relativt snabb behandlingsgång för att det finns ju grannkommuner som har början av 60-talet och kommuner som rullar den. Som sagt, ta kontakt. Det var upplysning. Och för att vi slutar här så har det kommit två motioner till dagens sammanträde. Det första med Ulla Kjellman som första undertecknare. För 3 år sedan inleddes sållningsundersökningar med mammografi för kvinnor i de flesta kommuner i landet. Det här enligt Medicinalstyrelsens rekommendationer. År 1987 undersöktes kvinnor födda åren 28, 32, 36. År 1988 kvinnor födda åren 30, 34, 38. Och under 89 har kvinnor födda åren 31 och 37 undersökts. Plus de kvinnor som undersökts år 1987 har kallats till nykontroll. Systemet byggs ut år för år. 1991 ska alla kvinnor i åldern 50-59 år omfattas av sållningsundersökningarna och kallas till mammografi vartannat år. Under de år som sållningsundersökningarna hittills gjorts har det visat sig att man upptäckt dubbelt fler bröstcancerfall i mellersta Österbotten än i landet i övrigt. I hela landet upptäcks i medeltals 3 cancerfall bland 1000 undersökta. I mellersta Österbotten 6 fall bland 1000 undersökta. Likaså visar statistiken om, som Finlands cancerregister sammanställt att bröstcancer förekommer mer bland kvinnor bosatta i Helsingfors och kustområdet Vasa-Karleby än i landet i övrigt. Med dessa fakta som grund föreslår undertecknar av denna motion att sållningsundersökningar i Pedersöre ska utökas till att även omfatta åldersgrupperna mellan 40 och 49 år. Kvinnorna kunde till exempel delfinansiera detta delvis med att själva betala cirka 100 mark. Vi hoppas att kommunen verkar för att HVC i sin budget upptar anslag för att det ska finnas ekonomiska möjligheter att utöka mammografiundersökningarna. Pedersöre den 4 september 1989. Och den fördes till styrelsen som alla andra motioner. Och sen den andra med Torvald Julfors som första undertecknare. Enligt den nu gällande ordningen är administrerat de bostäder som finns i anslutning till kommunens skola respektive skolas direktion. De flesta av dessa lägenheter fungerar som helt vanliga kommunala hyreslägenheter. Hyrestagen är ofta personer utan direkt anknytning till skolorna. Likväl belastar underhållet av dessa bostäder skolornas budgeter. Undertecknade föreslår att ansvaret för underhållet för dessa bostäder överförs på en annan kommunal instans. Och den är också till styrelsen. Jag tackar fullmäktige och förklarar sammanträdet avslutat. Så där snabbt. Thank you.